Vi ska titta på sången Här är jag, sänd mig. Och vi spelar den i G-dur med capo på tredje band. Och vi kommer att titta på A-delen och på C-delen. För i C-delen så kommer en höjning ifrån G till A. Och där tänkte vi skulle kolla på dels vilka nya ackord blir i höjningen, men också hur du kan göra själva övergången där. Och jag använder fingerspel i den här låten, lite i den här stilen. Då ska vi titta på A-delen. Och de ackord vi stöter på här i A-delen, det är G, som vi tar så här. Vi har G med B i basen. Kan man ligga kvar med fjärde fingret. Och första fingret. Vi har C. Vi har D-sus. Till D. Vi har E-moll. Vi har D med fis i basen. A-moll. Så har vi G med D i basen och då spelar vi inte på femte och sjätte strängen. Och vi har C med D i basen och samma sak där, vi spelar inte på femte och sjätte strängen. Då tar vi och spelar igenom A-delen. 1, 2, 3, 4. Här är jag, sänd mig. Här är jag, sänd mig. Här är jag, sänd mig. Jag vill gå. Då ska vi ta och titta på C-delen där vi har höjningen i låten från G till A. Och de ackord vi stöter på då när låten är höjd, det är A. Vi har A2 eller A-sus 2 med cis i basen. Tar vi så här. Vi har också E-sus som vi tar så här. Och vi har ett E. Vi har fis-moll. Då tar vi så här. Varje ackord. Vi har E med gis i basen. Det kan du ta så här. Eller så kan du ta det så här. Det tänkte jag ta när jag spelar. För det blir lite lättare i övergången från föregående ackord. Då håller jag fingrarna så här. Dämpar jag femte strängen lite med långfingret så inte den hörs. Jag kommer från ett fis-moll innan. Så blir det inte så mycket att flytta fingrarna. Vi har B-moll. Så vi tar så här. Och vi har också A med E i basen. Så tar vi ett A-ackord precis som tidigare så lägger vi till E-tonen. Sjätte strängen. Då tar vi och spelar igenom C-delen. Och så tar vi med sista raden i B-delen också så vi får känslan i övergången där, i höjningen. Och i ackordbladet ser du att övergångsackorden är E-sus till E i B-delen. Då kör vi. 1, 2, 3. Jag vill gå dit du lever.